du er ikke der som sveit opp stål i. Ja. Du må ta stånga med deg.
håller på till mot tidigt, ej. Det är guttan här som håller på till mot tidigt, ej. Ja, og får noen sånn som det på tingloping, det... Ja, den var jævlig! Thank you.
middagsstørrelse. Yeah.